Ja, kära vänner. Välkomna till midsommarhelgen. En midsommarhelg som vi kommer att minnas. Alldeles jävla säkert. Vi skriver den 24 i sjätte 2022. Värmen har kommit. Och det brinner i knutarna. Midsommarhelgen börjar med midsommarafton. Och minsann, det är alltid på en fredag. Det är det. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är speciellt. Det måste man säga. Ni ska ha det största av tack, som vanligt, för allt ni gör. Och det är fantastiska tider vi lever i. Det märker ni själva i det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet. Nu kommer det slag i slag. Och det slår liksom i knutarna på den tillvaro vi befinner oss i det här landet. Av en eller annan anledning. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hänger på telegramtjänsterna. Och att ni dessutom följer de här kanalerna som är kopplade till det här projektet. Det är helt fantastiskt. Det är Cornelia, det är Grevberg med kunskapsträdet och så vidare. Och framförallt så kanske vi ska säga så här. Det är Free People's Movement som går på engelska alltså. Och det har fått fäste. Det har fått fäste nu. Och det kommer att bli vad det ska. Inte tu tal om den saken. Och den här västerländska liberala idén alltså. Om hur samhället ska organiseras. Hur går det egentligen? Går det bra det där? Har det varit en framgångssaga under 1900-talet? Oh, jag skriker allihopa de här ifrån. Ja. Alla möjliga konstiga Misesinstitut och vad det är för någonting. Och man kan väl säga så här också att det här med ögonen och torka, det blir mycket torka panna nu. Och det är som sagt inte aktuellt att ha någon luftkonditionering gående samtidigt som man spelar in. Det är bara så. Ja, det här med Mises och liberaler och alla de här olika inriktningarna. Inom ramen för en monetär mekanik som gör gällande att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad hela tiden. Det säger något om så att säga, den moralfilosofiska grunden i det sammanhanget. Den är tämligen materialistisk. Alltså det blir vad det blir i de här sammanhangen. Ja, och det handlar om upplysning till ledning. Till vidare upplysning och ledning. Hela tiden. Om igen. Och det är lite speciellt faktiskt måste man säga. Vi kan konstatera att här i Sverige så går det ju. Ja. ömsom vin, ömsom vatten eller? För alternativrörelsen. Det är väl ingenting att sticka under stol med i det här. Men nu har ytterligare. Så att säga. Krafter, eller vad ska jag kalla, kanske inte så mycket kraft, men i alla fall sluter sig till att det är nog något problem med det här Eriksson och väljer att ta upp det då. Men det ska man ge dem, alltså de så att säga, hänvisar gärna till då så att säga mera grundläggande grejer, eller vad vi ska kalla det för, så som och det kan ju kanske vara bra liksom, så att man kommer in på det där i början. Men, som sagt, och det här med de engelska poddarna vi gör, det kanske är lite för svårt till och med då i det sammanhanget. Jag vet inte. Kanske det, kanske. Väst står inför en kris av demokratiskt ledarskap faktiskt, och politisk makt baserad på den här liberalismen. Den håller på att dö, då skriver The Spectator nu.
Och författaren konstaterar att falsk demokrati blir som en snurra som snurrar från kris till kris. Men inte går framåt. Ja, tänka sig. Konstigt. Vad kan det bero på? Mm. Kan det vara monetärmekaniken, tror jag. Kan det vara det som är själva den springande punkten? Jag vet inte. Vilken era lever vi i? Alltså, är det av en stark ledare eller svag person? Ja, de starka ledare har vi inte sett röken till i västvärlden på bra länge. Och de som skulle föreställa starka ledare i västvärlden, ja, det var ju den typen av ledare som var ditsatt av den djupa staten. Så det var väl som det var med den saken då, kan man säga. Några naturliga ledare, det har vi inte sett röken av alls, av förklarliga skäl. För de skulle ju kategoriskt motverka den djupa staten och allt vad den djupa staten syftade till. Så det är inte att tänka på alltså. Nej, nej. Hittills har 2000-talets politik definierats av en global reträtt från liberalism, vad den än må vara för någonting alltså. Och ett samtidigt steg mot auktoritarism då. Och man har då som exempel Xi i Kina, Putin i Ryssland, Erdogan i Turkiet, Modi i Indien, Orbán i Ungern, Bolsonaro i Brasilien och den är förtjusande här Duterte i Filippinerna. Ja, Vladimir Putin känner vi igen, ja, Xi Jinping känner vi igen och Recep Tayyip Erdogan känner vi igen. Och ja, man pratar ju inte om Donald Trump överhuvudtaget här. Konstigt nog alltså. Mm. Och de är auktoritära, jaha. Jag vet inte, de kanske behöver se på en bild då. Som Johanna gjorde en gång, jag var tillsammans med mig då i... För länge sedan helt enkelt. Men under 2020-talet i våra till synes avancerade demokratier har svagt och misslyckat ledarskap blivit ett politiskt ledmotiv. Är det inte märkligt allting? Det verkar liksom som att det är tvärkorrumperat. Är det inte så? Jo, jag tror det. Det är en bestämd känsla som infinner sig när man ser det här och tittar sig omkring i omvärlden. Det är tvärkorrumperat. Rakt av bara. Ja, ja. Och som sagt, vi tillönskar alla en glad midsommar alltså. Givetvis. Och det är ju en väldigt utsatt tidsposition för svenskt vidkommande. Det har skrivits romaner i ämnet. Thrillers nästan. Ja, är det inte fint så att säga? Ja, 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 ja. Jag vet inte vad man ska säga egentligen. De här finns sådana gamla militär... anstrukna varianter där alltså. Operation Garbo, Harry Winter, pseudonym. En av författarna bakom det här hette Hugman, en annan hette Stellan Boyer. Han skrev en annan bok, Soldater under 13 faner. Handlade om Eva Thor Gray. Ja, just det, han satt och sen så han var han som satt där med hon Astrid, va? Ja, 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 just det. Det verkar gå ihop ändå alltså. Till och med midsommar passar in numera. Ja. Strömavråd i Stockholm i morse. Ja. Någon som har sett om flaggan på kastellet hissades. Man kanske bara kör den en gång. Det behövs flera gånger, jag vet inte. Folk börjar fatta det där nu. Det är för sent. Katten är ute ur lådan och har vuxit till sig. Den svenska tigern tiger inte längre. Nej, den gör ju inte det. Det hörs. Ja, ett muller. Långt ner från bröstkorgen på tigern. Jag håller på att vakna någonting. Afrore normannarum libra nos domine. Ja, sa franskanemunkarna en gång i tiden. Måhända, måhända. Är det en tanke som har även slagit, ja, om vi ska säga, kvarteren runt Berzelii park, kan vi säga, för säkerhets skull, för att koppla ihop det ytterligare. Ja. Så kan det vara, ja. Så kan det vara. Mm. Ja, ja. Joe Biden då, vi hoppar över till USA. Vi vet ju det här att det ska... emanera ur situationen i Ukraina, men sen ska vågen med kraft komma in från den amerikanska inrikespolitiska situationen här.
Och nu har det blivit väldigt boltoniskt här. Alltså. Och med boltoniskt avses alltså den före detta amerikanske säkerhetsrådgivaren Bolton alltså. Han den där med kollegieblocket under armen. Och anteckningarna utåt. Över de hemliga uppgifterna. Ja. Festlig tid egentligen ska man väl säga. Det måste jag tillstå. Och på den tiden var då det fria som församling betraktat lite mer förfaren än från början. Så då det var liksom ingen som trodde på det där. Utan det där är ju så jävla riggat så det är larvigt, sa ju alla då. Liksom. Det var ju en glädjens stund i och för sig. Sådär. Och ja, det här med att det går till på det viset är naturligtvis inte sant. Det är teater. Det är optik. Det går ut på att skapa en bild. Människor kan faktiskt komma ihåg att men inte han också. Verkar vara satt i system nästan. Vad är det för tokigheter? Så här kan det ju inte gå till. Det är ju väldigt märkligt. Mm. Ja, men inte sant. Ja, och nu har Joe Biden fått ett papper då som innehåller instruktioner hur han ska bete sig på en presskonferens. Gör så här, säg det här. Och så vidare. Ja. Det är ganska oseriöst. För en innehavare av det högsta ämbetet. I den fria demokratiska världen. Är någon annan som bestämmer vad han ska säga? Är inte det lustigt? Vilken ledare? På tal om det västerländska ledarskapet. Ja. Det är ingen marionett. Nej. Det är ingen annan som håller i taktpinnen. Det är ingen annan som står för regin. Det är helt enkelt ingen annan som bestämmer. Nej. Det är Joe liksom. Vårt kära underlivsporslin. Han är mannen, myten och legend. Ja, och så hoppar vi tillbaka till Europa och konstaterar att Der Spiegel skriver att det tyska finansministeriet diskuterar möjligheten att förstatliga en del av Nord Stream 2 som ligger på tysk territorium. Och så långt skulle man ju kunna tänka sig att det här är, ja, i alla fall en idé som inte man bara skrattar åt. Men sen kommer det alltså. Rören kunde sedan skäras av från resten av rörledningen och användas till en LNG-terminal, skriver tidningen. Då måste vi torka ögonen direkt alltså. Det är bara så. Det finns inget annat val helt enkelt. Ja. Och vad ska man säga? Ja, det där konkursbot som det här innehåller då. Du har ingen talan i saken då. För de fordringsägarna där, de har heller ingen talan i saken. Utan de kan förstatliga det här rakt av. Alltså sidosätta all den här affärsrätten. Och jag tror någonstans man kan ana att man ska vara lite försiktig med de här åtgärderna. Och inte ta sådana där steg hur som helst. Ja. Mm. Och då får de inte mer gas av. Nej. Nej, så är det ju. Mm. Så vi får väl se alltså. Putin vill att Tyskland ska sönderfalla, påstår Der Spiegel då. Och man citerar den tyske ekonomiministern när man uttrycker det där då. Och man klagar alltså mot Tyskland på gasproblem och förväntar sig en hård vinter och kalla lägenheter för tyskarna. Enligt hans åsikt är allt det här bara Putins beräkningar. Tydligen införde Putin sanktioner mot Ryssland. Och Putin tillåter inte Tyskland att använda Nord Stream. Nej. Ja, jag vet inte. Det måste bli rätt löjligt för att människor ska förstå det här. För att optiken ska bli uppenbar, för att det ska bli klar. För att människor ska kunna sätta det här i relation till sig själva och sina egna föreställningar. Sina egna känslor, grunder och värderingar. Mm, det verkar så. Ja, och så tillbaka till USA. Så konstaterar vi då att situationen är som den är med underlivsporslinet och allt det här, och att det här bedrägeriet är omfattande, otroligt omfattande, största i människans historia, helt säkert, om vi då inte räknar med de här religiösa kulisserna och de här grejerna som används som maktmedel då. Men så att säga, i modern historia när det gäller då, så att säga,
I den mån människor har inbillat sig att de har haft någon möjlighet att påverka sin egen situation, så är det här en outstanding hälsoutveckling. Och i USA så har man ju en del barska metoder för att så att säga mana till avhållsamhet från olika beteenden, och ett av dem är ju dödsstraff då. Och det kan man ju diskutera om, jag inte för det på något sätt, men det är speciellt alltså. Och nu är det dags för exekutionspatruller eller ja, grupper igen då. Inte bara gift och så. Nej. Varför gör man så här, tror jag? Vem är det som tillverkar de gifterna? Ja, det där gänget med vaccin och kemiindustrin, det är ju vad det är liksom. Det ska man nog tänka på i det här. Det ska inte ges några möjligheter till korruption i den meningen. Det är väl närmast så man måste se på det här. Faktiskt. Och det handlar alltså om när högsta domstolen i USA tillåter Georgia att använda exekutionspatrull. Det är som det är nu alltså. Det ska man tänka på. Jaha, och i USA så har senaten röstat då 65-33 för att godkänna en vapenkontrolllagstiftning och de här röda flagglagarna. Och då kan man ju säga så här, det man pekar ut direkt i det här då, Gateway Pundit, och där pekar man ut de här ja, Republicans in name only-figurerna alltså. Var ibland en av dem är faktiskt också ja, Lindsey Graham. Så ingen kan ju klaga på honom, eller hur? Det kan ingen klaga på, inte demokraterna heller. Han har ju gjort verkligen, han är verkligen bra alltså. Så. Ja. Det ska man nog tänka på, att det finns nästa steg och nästa steg och nästa steg och nästa steg. Och allt handlar om opinionsbildning. Allt handlar om reflexiv kontroll. Allt handlar om optik. Allt handlar om att skapa en bild. Igen alltså. Ja, ja, ja. Tyska tidningar har roliga namn. Bild. Och spegel. Ja. Det är dags att himla med ögonen. Ingen kunde tänka sig att de var korrumperade. Är det konstigt? Med de namnen. Ja, det är ungefär som den juicen som finns på livsmedelsaffärerna. Den heter Innocent. Ja, och så är det en apelsin med en gloria. Vilket konstigt namnval. Ja, jag undrar varför. Jag undrar varför. Som sagt. Ja, statens bryggerisatsning skulle knäcka Spendrups. Och istället skrevs ölhistoria. I Sverige alltså. Det är massa krogar nu som tappar tillstånden. Men det verkar ha att göra med finansiering. Ja, men det håller ju faktiskt de här bryggerierna på med. Inte i någon liten omfattning heller. Det är väl aldrig så att det är en kort kartell det här. På något vis. Det är väl aldrig så att när... Varför väljer man att köra upp det här om Spendrup ser det som lyckohistoria det där, jag tror. Ja, just nu alltså. Ja, jag vet inte om de här kartellerna är så där jävla lyckade. Är det fri konkurrens där verkligen? Det finns inga bryggerijättarna här. Kanske rent av är så här att här om någon som heter Otto Drakenberg att göra som var på Carlsberg förut. Kanske har det att göra med en bolagsjurist på Spendrups. Jakob. Jaha. Ja.
vet hur det här slutar. Vilken lustig dans det kan bli runt midsommarstången. Små grodorna. Det är lustigt att se. Mm. De hör ju ingenting om dem. De har ganska stor käft alltså. Ja. Så kan det vara. Det tänker man inte på. Alltid så här på midsommarafton. Ja, glad midsommar till alla dem också. På det sättet nu blir det. Det ska vi väl säga. Det har de nog säkert ansett sig själva väl förtjänat nu. Ja. Och i USA så har man då haft de här utfrågningarna också. De här 6 januari historierna. Mm. Ja. Det går naturligtvis ut på att exponera en massa saker i det här. Det finns inte många. Jag säger det. Inte många händelser vi ser i medierna som inte finns inom ramen för den strategiska planering som ligger till grund för att motverka den djupa staten. Så är det också. Det här är noggrant gjort. Man har hela tiden kunnat kontrollera utvecklingsförloppen. Sen lång, lång tid tillbaka. Mm. Men det är inte det som är frågan bara. Utan frågan är den allmänna opinionen. Det handlar om utveckling. Det handlar om att samhället måste utvecklas. Det handlar om att individen måste utvecklas. Det handlar om att individen måste ifrågasätta sina känslor och grundande värderingar. På ett mer nyktert sätt i förhållande till verkligheten. Och det är en utmärkt kväll här. Midsommarafton. Sanningarnas kväll alltså. Ty från barn och druckna. Mm. Ja, det är klart att hålla befolkningen på mattan så de inte börjar få för sig en massa grejer. Det vore väl för jävligt alltså. Mm. Få ner dem tillräckligt. Långt i koman. Ja. En psykosociala åkomma som gör att svensken kryper ihop under bordet i fosterställning och suger på tummen. Men nu är det som sagt slut med det. Nu hörs ett muller nerifrån. Den blågula tigern. Mm. Han ska snart börja röra på sig. Så är det också. Jaha. Och Dagens Nyheter tar upp det här under väldigt pompösa former. Det är en första sida och det är liksom hej och hå. Och ja, en utfrågning i största allmänhet utan någon som helst syfte än att skapa opinion dock. Alltså, processen i sig äger ingen som helst rätt. I grund är det liksom en hittepåhistoria det här alltså. Den har liksom ingen stöd någonstans och där har man ju taggat ner det här. Rätt så ordentligt från DNs sida när man beskriver det här. Alltså, men det hjälper inte riktigt för att det exponeras en rad olika saker i den här artikeln i alla fall. Vilket då ganska så entydigt tyder på att det här är som sagt en del av det här som vi just har beskrivit. Alltså folkbildningsprojektet. Så. Ja, och vid ett möte mellan dåvarande president Donald Trump och hans tillförordnade justitieminister Jeffrey Rosen bad Trump Rosen. Säg bara att valet var riggat och överlåst resten till mig. Det kom fram vid torsdagens utfrågning i den amerikanska kongressen. Fokus för torsdagens utfrågning var den tidigare presidenten Donald Trumps försök att förmå justitiedepartementet att undersöka påståenden om ett omfattande valfusk eller röstfusk. Trump försökte också byta ut sin dåvarande justitieminister mot Jeffrey Clark, en förtrogen till Trump, detta dagarna före stormningen av Kapitolium. Det var ett sätt att försöka få justitiedepartementet att fullfölja Trumps egna planer, sa kommitténs ordförande Benny Thompson. Ja, vad ska man säga där egentligen? Var det en stingoperation det här eller inte? Och varför gjorde han så här då? Det går ju ut på att exponera djupet alltså. På det här djupa staten alltså. Den sitter inte högst upp, det är inte frontfigurerna det är inte. Nej. Kanske man ska tänka på det när man, ja, om man tänker tillbaka på hur man har uttryckt som det här med de är döda på Gitmo och allt det här. Ja. Mm. Vad skulle det leda till? Vad skulle man vinna på det? Vilken utbildningseffekt skulle man få på folkbildningen i det här? Och göra så. Nej. Det finns bara inte alltså. Och
Och under dagen genomförde den federala polisen, FBI, en räd mot Jeffrey Clark, tidigare advokat vid justitiedepartementet, i jakt på bevis, skriver CNN. Rader av tidigare medarbetare och partivänner till Donald Trump har framträtt inför den kommitté som arbetar för att undersöka händelsen som ledde fram till stormningen av kongressbyggnaden den 6 januari. Alla vet idag liksom att Nancy Pelosi har fingrarna i det här big time alltså. Och att det var inte tal om några förstärkningar och så vidare. Och man öppnar de här dörrarna inifrån alltså. Och så vidare och så vidare och så vidare. Men det är ju återigen det här alltså. Det är inte bara 2000 mulor som är avlyssnade sedan 100 år tillbaka. Nej, det är ju inte det. Utan det här är också dokumenterat. Ända ner i minsta detalj. Och det finns ingen som helst diskussion om den saken. Ja, och vad ska man säga? Vad kan det bli av det då? Ja, det kan man fråga sig. Vad kan det bli av det? Och DN skriver så här: detta krävde planering, koordinering och pengar. Allt under president Trumps överinseende, och sa kommitténs vice ordförande Liz Cheney, republikan, alltså, när hon summerade Donald Trumps roll. Och det kan man ju säga är rätt i någon mening, med frågan om man har förstått allting vad de håller på med. Det kan man ju kanske ställa sig lite tveksam till i och med det här då. Men det är naturligtvis inte upp till oss att bedöma egentligen, för det spelar ingen roll om hon gör det medvetet eller omedvetet. Det, ja. Man kan ju säga så här också, hon har knappast missat sin pappas förehavanden i någon större utsträckning. Sådär. Och när det gäller Liz Cheney så får man nästan anta att sådär dåligt, ja, omdöme har hon inte helt enkelt. Det verkar svårt alltså. Mm. Så det är nog så att det har varit i säkert innan kommer på sig även där alltså. Men det behövs skådespelare nu alltså, för att kunna upprätthålla det här, och allra mest på slutet. När det börjar bli tunnsått med moralen inom den djupa staten. Det är inte samma sak som att folk i gemen har förstått vad det är som sker. Och det är det allting går ut på. Då måste teatern rulla på till dess att man bedömer att det opinionsbildningsmässiga klimatet är tillräckligt utvecklat för att man ska kunna gå vidare i det här. Ja, det är ju speciellt alltså. Och säg bara att valet var riggat som sagt, och överlåt resten till mig och republikanerna i kongressen, skrev Rosen i sin anteckningsbok alltså. Och det här var presidentens exakta ord alltså. Ja, vad ska man säga egentligen alltså. Till slut gick Donald Trump så långt att han försökte byta ut sin justitieminister. Alltså det är ju inte klokt. Vilket svineri alltså. Ja. Kommittén, det här är ingen kommitté överhuvudtaget. Men, och det är en fullständigt rättsligt grundlös kommitté kan man säga. Så det finns inga republikaner där knappt, utom de här då. Men i alla fall. Man visade bevis för att Vita huset den 3 januari sin telefonlogg kallat Jeffrey Clark för justitieminister trots att han inte var utnämnd alltså. Tänk så tokigt att man gjorde det. Man kan säga att den kroken hade inget bete, men de högg ändå alltså. Det är till att vara smart då. Mm. Och det här ligger ju alltså precis inom ramen för det segment där kanske Liz Cheney har klart för sig och en hel skock andra inte har klart för sig, och genast börjar gapa och skrika om det här. Tänk vad konstigt. Är det märkligt att hon leder den här? Ja, vilken opposition är den allra bästa, sa Josef Stalin. Det är den man kontrollerar själv. Kan man ha missat det helt och hållet på alla håll och kanter i hela världen sedan dess, han sa det. Nej, det tror inte jag. Jag tror inte ni tror det heller. Vad tror ni? Ja, det tror jag också. Att man inte har missat det här alltså. Ja. Richard Donoghue vittnar om hur Jeffrey Clark försökte att förmå justitiedepartementet att lägga sig i utgången av valet genom att förse delstaten Georgia med Trump-vänliga elektorer. Men att Rosen och Donoghue nekat eller påpekat för Clark att detta var en farlig väg att gå. Titta där, ja.
Ja. Skulle man gissa att det kanske har gjorts så på andra platser då? Och att problemet med Georgia ändå var liksom rätt påtagliga, så man ville inte ha mera sådana där klandervärda händelser i bokföringen. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Jaha, Rosen räknade upp flera fall där presidenten ansåg att det förelåg röstfusk. Fanns det något fall där påstående det visade sig riktiga, frågar den ena av två republikaner i kommittén, Adam Kinzinger. Nej, svarar Rosen alltså. Det fanns några enstaka fall, men inget av dem var omfattande nog för att ändra resultatet av valet. Och det minns vi ju rätt så tydligt, att det handlar mycket om, som vi sa från första början, så att de har fuskat på alla sätt de kan. Varför kommer det där under en smärtgräns på ungefär 10 000 röster? Ja, då anses det inte vara någonting som skulle påverka valet i stort alltså. Men om det finns, som vi sa då, en driljon olika sätt att fuska på några till, då blir det lite annat. Men det räckte ju inte då, utan man fick ju börja tillverka de här poströsterna, hej vad det gick alltså, ändå. Ja, det var lite konstigt kanske att slå något stopp där också. Ja. Vid ett möte med Donald Trump på nyårsafton 2020 bad Trump justitiedepartementet att beslagta röstmaskinerna. Något som Rosen nekade att göra och förklarade att det inte fanns något skäl till det, eftersom det inte var något fel på röstningsmaskinerna. Men det gjorde presidenten mycket upprörd, berättar Richard Donahue här. Ja. Men tänk om de har spelat in allting redan. Det finns dokumenterat redan alltså. Då blir ju den manövern lite konstig. Nästan lite onödig va? Skulle man kunna säga. Ja, väldigt, väldigt märkligt. Enligt en konspirationsteori som avfärdades av justitiedepartementet skulle röster skickas från dessa maskiner alltså till en italiensk satellit då. Och vad hette det där nu då? Fanns det inte något sånt här bolag som höll på med sådär? Ja, men sådär. Men hade inte de någon samarbetspartner, det här italienska bolaget i alla fall, oavsett vad det heter? Det var väl telekomberoende idag, alltså. Men de fick skicka saker i ledningar och satelliter utan godkännande från den här entiteten då. Eller? Som dessutom hade hand om telekominfrastrukturen i USA. Men så kan det vara. Så. Det är inget snack. Ja, värmen har som sagt kommit hit också. Jaha, och tanken på det här var absurd, sa Rosen. För presidenten hade Trump då, han hade en annan åsikt. Och ni killar kanske inte följer internet på samma sätt som jag gör, sa Trump enligt en anteckning som Rosen gjorde i samband med mötet. I slutet av utfrågningen konstaterade Adam Kinzinger att presidenten arbetat på att ge en lång rad av de som deltog i händelserna den 6 januari en benådning. Och det skulle också ha gällt flera republikanska kongressledamöter och medlemmar av Trumps egen familj. Alltså vittnen berättade hur flera av dem hade bett Trump att få en sån här benådning. Enda gången jag vet att någon ber om att få en benådning är när man har begått ett brott, sa Kinzinger, med hänvisning till att många republikaner menar att stormningen av Kapitolium inte var brottslig. Eller också är det ju flera lager på den här löken. Eller också så är det ju flera lager på den här löken. Jag vet inte vilka det kan vara. I tisdags vittnade en tidigare valarbetare om hur hon har fått sitt liv fullständigt förändrat sedan såväl Donald Trump som hans rådgivare och advokat Rudy Giuliani pekade ut henne och hennes mamma som misstänkta brottslingar. Ja, vilka svin alltså. Så kan man inte göra. Faktiskt. Men varför stämmer hon inte då? Hur kommer det sig? Med all den här informationen i ryggen så är en stämningstalande minsta man kan tänka sig att de lägger in. Och nog har Donald Trump och Rudy Giuliani pengar att betala. Om det skulle visa sig att de är skyldiga till något sådär. Men de kommer ju försvara sig i så fall.
Och den bevisningen kanske inte den här kvinnan då och hennes mamma är så pigga på att få upp i ljuset av verklighet. Jag vet inte. Jag kan ha fel där, alltså där på midsommaren. Ja, men det kanske inte alls just på midsommaren. Nej, kanske inte. Ja. Och EU köper mer sydafrikanskt kol än någonsin i, så att säga, klimatutvecklingshänseende. Ja, Geta, vad gör du? Du måste säga till, alltså. Det här är ju för jävligt. Du kan inte hålla på så här, alltså. Nej. Stäng av allt. Ja. Så kan vi säga. Och Europeiska unionen står inför ett svårt energiproblem i med det här naturligtvis. Och de här klimatlöfterna och den ökade energisäkerheten och sådär. Det är inte klokt, alltså. Ja. Och att du spelar in det här mycket tidigt för att det inte ska hinna bli så jävla varmt. Men det verkar vara för sent, helt enkelt. Ja. Jaha, och på grund av rädsla för att Ryssland kan stänga av naturgasförsörjningen under hårda vintermånaderna har Europa börjat vad som kan kallas en bitter och motvillig åtgång till kol. Ja, vad konstigt. Ja. Får man väl välja här då då? Får man välja klimatet då framför klimatutvecklingen och så? Måste man ju välja mellan det och att Ryssland är dumma. Ja. Det är i alla fall inte, det är ju bättre alternativ för klimatet att välja Ryssland. Ja. Man får alltså plocka ner det här på rätt låg nivå. För att det ska bli gripbart för många. Mm. Och då måste så att säga hela teatern och hela ensemblen vara på plats fortfarande. Och därför måste man ha egna skådespelare. Det är bara så. Det går inte annars. Faktiskt. Och därför måste vi ha tålamod helt enkelt. Och ja, North Dakota, deras statsåklagare, utreder om Bill Gates inköp av de här jordbruksfastigheterna. Är det riktigt, riktigt här? Och han har ju där i Bill Gates Foundation, eller Bill Melinda Gates Foundation. Men det är någonting med de här stiftelserna alltså. Och ekonomin i USA. Och avdragsrätten till de här. Mm. De gåvor som folk ger till de här stiftelserna. Mm. Ja, ja. Det kan man ju säga. Men kan det vara så att det finns andra begränsningar för stiftelser och äganden i fler sammanhang än det här kanske? Jag vet inte. Kanske Bill Gates helt har missat allt det där. Han hade inte en enda jurist som läst under han heller. Ja, jag vet inte alltså. Den här statsåklagaren Wrigleys kontor informerade stiftelsen om att alla företag eller bolag med begränsat ansvar är strängt förbjudna att äga eller arrendera jordbruksmark eller ranchmark i delstaten North Dakota och ägna sig åt jordbruk eller ja, ranching och uppfödningsverksamhet av djur då. Djurhållning. Mm. Undrar om det här är någonting som borde vara så att säga, internationellt reglerat för att förhindra maktförskjutningar till förmån för de här globalistintressena. Skulle det kunna vara så? Oh. Kan man ha de här NGO:erna som håller på med det de håller på med? Är det seriöst det? Kommer det leda till någonting bra eller kommer det leda till någonting dåligt? Ja, jag är inte säker. Alltså det är... Mm. Jag vet inte. Vi får se helt enkelt. Vi får se. Mm. Men det kommer. Var så säker. Jaha, och naturligtvis då. Vi har ju följt följetongen med Elon Musk och Twitter. Alltså techjättarna. Den roll som de spelar i de här sammanhangen. De är ju startade av underrättelsetjänstkollektivet. Helt utan kopplingar till svenska intressen. Och det kan man ju säga, tror jag ingen tror på längre. Inte ens amerikanerna kan man säga. Särskilt inte de initierade i det här som ivrigt följer då Free People's Movement-poddarna. Mm.
Och det kliar ju lite huvud på amerikanerna här, för de konstaterar kallt liksom att det går snabbt att kolla att det är sådär, så det tar en sekund bara. Och voilà. Där har vi det. Ja, ja. Twitter har hur som helst då bedrivit rekryteringskampanjer den senaste tiden. Det här måste ju Elon Musk ha missat totalt alltså. För annars framstår ju hans insatser som han har gjort nu närmast som, ja vad ska vi säga, rena teatern för att åstadkomma helt andra effekter än de man har uttryckt vad de åsyftade. Va? Eller? Ja, det är ju det ena eller andra i det fallet. Så enkelt är det också. Och som sagt, en rekryteringskampanj håller på en bra tid nu och anställt en massa nuvarande för detta spioner från underrättelsetjänsterna. Genom att studera ett antal anställnings- och rekryteringswebbplatser har Mint Press konstaterat att den sociala mediejätten under de senaste åren har rekryterat dussintals individer från det nationella säkerhetskollektivet då, och för att etablera inom olika områden som säkerhet och tillit och så vidare och innehållsmässighet. Främst bland dessa är Federal Bureau of Investigation, FBI alltså, som är tjänst som den inhemska säkerhets- och underrättelsetjänsten då, men den har nyligen utökat sin uppdrag till cyberrymden också, så där ja. Det är inte så att det pågår någon form av utrensning här, att de människorna som befunnit sig i de här miljöerna på underrättelsetjänsterna har medverkat i kartläggning av vad som pågår där egentligen. Det är inte så. Det är inte så alls. De här techjättarna, de har inte varit kontrollerade under hela resans gång. Nej. Men återigen, det går ju liksom inte att säga det, för det blir ingen folkbildning av den saken. Det där handlar om folkbildning. Det handlar inte om att Donald Trump ska vara president. Jag menar, var befolkningen tillräckligt medveten i alla länder? Ja, då skulle vi inte behöva varken länder eller presidenter. Men så har vi det inte nu. Och dit kommer vi kanske aldrig. Men vi måste göra vad vi kan för att ta oss dit. Hela tiden, antingen vi når dit någon gång eller inte. Det är strävan efter att utvecklas som människa som är vägen framåt. Och ingen annan. Så enkelt är det bara. Jaha. Och ja, den har alltså utökat sitt uppdrag till cyberrymden då. FBIs utredningsmyndighet är den bredaste av alla federala brottsbekämpande myndigheter, informerar läsarna i avsnittet om på webbplatsen då alltså. Och FBI har delat upp sina utredningar i ett antal program såsom inhemsk och internationell terrorism, utländsk kontraspionage och cyberbrottslighet alltså. Och jag vet inte om det här så att säga ligger inom ramen för mandatet för FBI alltså. Och det här börjar bli riktigt varmt som förra sommaren ungefär. Märkligt nog, det blir varmt på somrarna även om det är, ja, det är klimatuppvärmningen, jag vet ju det alltså. Hur är det där någonting som FBI ska ägna sig åt alltså? Eller är det därför man har CIA? Man kan ju då från FBI:s sida säga då snart, kanske att de bara fuskar ju med allting. Så det går ju inte. Jag vet inte om det är ett gångbart argument att använda, kanske inte är det där. Men så kan det ju vara alltså. Och att alltså, Donald Trump och Elon Musk har ju helt missat de här prylarna alltså. Ja. Eller om de inte har missat de här prylarna. Hur fan kan det då förhålla sig? Hur kan det ens vara? Ingen aning. Ja, ja. Det är lite tjurigt där vid Kaliningrad. Den här walkie-walkie-historien alltså. Och de här blockadgrejerna mot Kaliningrad. Och ja, och de säger direkt nu så att det blir ingen diplomatiskt svar på den här blockadinsatsen. Nej, det blir inte. Och vi har ju tagit upp det här. Ja. Ja, ett par gånger kanske i alla fall. Jag vet inte om det var båda gångerna den här veckan eller. Ja. Jag vill prata om den här korridoren förr alltså, så där. Och ja, som sagt,
det minsta som kan hända då, höll jag på att säga, men en av de grejerna som definitivt ligger i farans riktning för att inträffa, det är i alla fall att luftrummet blir avlyst alltså. Och då är det tjurigt. Mm. Det är svårt det här med att rycka fram utan dominans i luftrummet. Mm. Varför har ryssarna ställt så mycket luftvärnsenheter, alltså luftrumsbeskydd eller luftrumsskyddssystem, alltså där kan de ha tänkt på det här? Jag menar, det är ju som att de har ställt dit dem där och sen gör de så här. Det är ju precis som att de har liksom förberett där. Man har till och med flaggat lite för att i Dagens Nyheter då i onsdags så tog vi upp det också. Att man skriver till och med i Dagens Nyheter att det är fullkomligt belamrat med den här typen av system. Ja. Det kan man ju tänka på där. Ja, jag vet inte. Och vem vet, det kanske är så med F-35 att det finns fler delar i den som kanske inte är så där all made in USA då, om vi säger. Men det kan ju vara så. Det skulle ju kunna vara så att någon rent av som anses vara på den egna sidan, någon som samarbetar med Boeing kanske eller sådär, skulle kunna fingrarna i någon firma och sådana grejer åt. Man så att säga tar över den delen från insidan, om det är så. För att ingen ska få allt för vidlyftiga och yviga idéer i den här saken. Mm. Kanske tänkt så. Det kan ju vara så. Ja, och det tycker jag var roligt i alla fall. Det här med att alternativrörelsen då reagerar och tycker då att ja, undertecknare skulle vara väldigt påläst i de här ämnena och så. Ja, jag har väl levt det här så jag behöver inte kanske läst så jävla mycket liksom. Men hur som helst så, och ja, vad ska man säga, alltså det här dryga svamlet orkar lyssna så länge. Ja, jag säger som de som har gett mig den bästa kritiken, eller det som jag blev gladast för, att du börjar prata och sen börjar jag tänka på vad han inte säger. Precis. Så är det. Där handlar det inte om att läsa innehållsförteckning på ett matpaket. Nej, det gör inte det. Det handlar inte om att ge svaren, det handlar om att väcka frågorna. Väcka rätt frågor som människor själva söker svaret på. Och ser att, vad fan, aha-upplevelsen. Epifanögon, med blicket där alltså. Epifane, sina båtlack alltså. Mm, en klarlack där. Men liksom genomskinligt då kanske man kan säga. Ja, sådär. Man ser igenom saker helt enkelt. Ja, ja. Skotus då i USA. Vi rör oss lite fram och tillbaka sådär. Men anser nu tydligen även att maktdelningsprincipen faktiskt kan korrumperas, så att man därför bör följa konstitutionen då, så en timme efter att USA:s högsta domstol slog ner mot en lag i delstaten New York som kräver att människor ska visa speciellt behov som företagsägare som hanterar kontanter att bära pistol utanför hemmet offentligt, släppte Vita huset ett uttalande från president Biden som sa att han var djupt besviken över domen som strider mot både sunt förnuft och konstitutionen och borde djupt besvära oss alla. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju så att människor måste nu förstå att det kommer aldrig bli så att man kan så här frånhända sig ansvaret för sin egen säkerhet på samhället. Men det går inte alltså. Vad händer om samhället då blir korrumperat? Då har man inte ansvaret för den längre, den egna säkerheten. Alltså man måste tänka till lite här nu. Man får inte vara hur dum i huvudet som helst alltså. Och det är det som är så att säga, skälet till det här folkbildningsprojektet. Att det är många som faktiskt tror på allvar att det är genomförbart alltså, att göra på så vis. Och det är det inte. Det blir katastrof. Och som vi sa tidigare, alltså, den här västerländska samhällsbildningen, samhällsskicket alltså. Det blir bara värre och värre. Mm. Och ledarskapet blir bara sämre och sämre.
Det är ju konstigt alltså. Det är ju, man säger som så här, det är ju inte stålhård konkurrens på den naturliga ledarskapssidan. Det kan man inte påstå alltså. Det kan man inte påstå. Det är rent bedrövligt. Och vi kan så mycket bättre egentligen. Och det vet vi därför att vi har, som till exempel Nigel Farage säger då, vi har västvärldens hårdast kontrollerade medier. Mm. Av vilken anledning är det då på så vis? Jo, det är därför att kärnan ligger här. Det fattar alla. Men det är ju någonting mer naturligtvis också. Varför måste man lägga sån jävla energi på den då? Som man inte behöver göra på andra ställen. Ja, skyddet från upptäckt är naturligtvis en sak. Men det är ju som det är här. Ja. Men faktiskt så är det så att här finns kraften. Här finns möjligheten. Det är bara att den är så in i helvete malplacé alltså. Det är ju helt otroligt alltså. De kärigaste jävlarna alltså. I Skandinavien. Grabbarna i skogen och hej och hå liksom. Men jävlar. Här kommer en gubbe med lackmössa som står myndighet på. Oj, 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 oj. Då kliver det vertibrata moraliska ställningstagandet fram. Direkt. Ja, och blir då den här en korrumperad historia? Typ sedan, ja, ett par tusen år tillbaka eller sådär. Ja, vad månde bliva då av alltihop? Är det konstigt att vi befinner oss där vi är nu? Jag tror inte det faktiskt. Det finns ingen möjlighet att vi ska kunna hamna någon annanstans. Nej. Förr eller senare måste vi hamna här. Ja, och nu är nu. Så är det bara. Mm. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? Det här är ju väldigt speciellt alltså. Så rysk legosoldat i fångatagen alltså. Och det här är ju fantastiskt. Så före detta general som tar anställning som pilot. Och det blir ju liksom bara bättre och bättre det här alltså. Och ja, vad ska vi säga? Ukrainska styrkor uppger att en rysk pilot som den 17 juni då, 17 just, sköts ner i ett ryskt attackflygplan som tillfångatogs kort därefter, skriver brittiska försvarsdepartementet i sin dagliga uppdatering. Så det är jätteseriöst och allvarligt. Det är inte alls gjort för att bevisa att det brittiska försvarsdepartementet ljuger som en häst travar alltså. Piloten har erkänt att han är en före detta general för det ryska flygvapnet som har tagit anställning som legosoldat i den ökända Wagnergruppen. Han har utfört flera militära uppdrag under konflikten i Ukraina. Mm. Ja. Ja. Ja, man har väl inte flugit där ändå. För Wagnergruppen har väl inga flygplan eller helikoptrar i alla fall. Så kan vi väl säga. Så det kan han inte ha gjort. Nej. Han har utfört flera militära uppdrag under konflikten i Ukraina. Ja. Det är ju lite med eljest alltså. Det får man säga ändå. Alltså. Det får man säga. Mm. Man får tänka till lite här nu. Kan det vara på så vis att den internationella scenen utgör en del av det här folkbildningsprojektet? Eller det hänger inte ihop kanske? Jo visst, ja, det måste du göra, för vi har gjort den här bilden ju med de här fyra lirarna på den. Med Globen och flutroningsglasen och sådär. Så Ericsson Globe då på den tiden. Mm. Just det, ja. Så var det. Ja. Det var någonting med Avicii också, var det inte så? Ja. Ja, som sagt, Marcus Oscarsson. Vem tror på honom numera? Antalet fall skenar, den största ökningen någonsin i covid-19 alltså. I närtid. Ja, det är klart att om det är en ökning då från knappt någonting till knappt någonting plus ett då så är ju det i alla fall närtid då, när det sker. Ja. Men tror någon på Keoles läger? Inte nog med att han ser ut som en B-kopia på Ben Stiller alltså. Mm. Och gått Wallenbergs ledarskapsutbildning. Men han känns en ledartyp som en ledartyp sådär. Alltså, visst.
Han har nog haft en del, han drog nog igång en del rätt så här idrottsföreningar och ja, personalintensiva bolag och sånt alltså. Tillverkningsindustri kanske det inte har. Ja, jag vet inte. Måste vara en sån typ. Ja, ja, men i alla fall då. Och naturligtvis är det en bild då på handspriten då. Och det får man väl säga är lite fantastiskt ändå. Så här. I så här tiderna. Det är lite trevligt. Jaha, och ja. Man får väl säga så här att Storbritannien kompenserar de här som har drabbats av covid-vaccinet då. Och man erkänner då att de här vaccinationerna kan orsaka allvarliga handikapp och dödsfall också. Och ja, vad ska man säga? I det här så finns det ju så att säga en rätt så besvärande parameter för de här som har befunnits i de här länderna där det har varit covid då. Som har utgjort en del av det här folkbildningsprojektet. De har ju faktiskt valt det här själva. Det var helt frivilligt. Det var ingen som tvingade dem. Alltså. Någonstans. Om inte då Österrike då kanske möjligen som är fulla av sådana här Mises-entusiaster och grejer. Genier alltså. Ja. Mm. Ja, nej, jag vet inte. Det är som det är alltså. Och det är kanske viktigt att komma ihåg det nu. Faktiskt. De som har tagit vax, de har IG i folkbildningsprojektet. Det är alldeles säkert att det kommer bli så. Det är alldeles säkert. Det är inte alls särskilt säkert att det finns så mycket rättslig grund i det här för att de ska kunna utkräva någon ersättning hit eller dit. Så är det också. Ja. Det är som det är med den saken helt enkelt. Utan att lägga några aspekter på om det är det ena eller det andra. De får alltså IG i folkbildningsprojektet. Det är bara så. Jaha. Och något har ändrats. Påtryckningar leder numera enbart till exponering och tidningsrubriker. När det framgår att tunga påtryckningar från det svenska hovet mot norska då. I en tavelstrid alltså. Ja, vad hemskt alltså. Mm. Men vad håller de här på med egentligen? Är det meningen att de ska hålla på med sån här politiskt schackrande? Mm. Är inte de opolitiska sedan 1809 bestämt för med införande av högsta domstolen och så vidare? Har det blivit något fel här? Det handlar kanske om det svenska rättssystemet. Jag vet inte, för det verkar ju vara så där helt enkelt. Ur ett omvärldsperspektiv. Och till och med ur ett svenskt perspektiv om man inte sitter i toppen på den finansiella ekonomiska pyramiden. Och kan det vara därför att det är så som det ser ut som det gör? Ja, det kan det nog vara faktiskt. Så här på midsommar när vi ska dansa runt stången som små grodor utan svansar och stora munnar. Ja, men lustra ser de där grodorna sägs det ju. Jaha, och abortfrågan alltså, ja, Roe versus Wade då, som sagt, det där är ju också en ganska tydlig grej alltså. Vad handlar det här i grund och botten om, varför sånt liv då? Ja, många människor som engagerar sig i den här frågan har ju en idé om vad det här handlar om, men i verkligheten finns det ju andra saker. Det finns till exempel ekonomiska nyttomaximeringsmotiv i det här också. Det handlar om fosterhandel eller människohandel kan vi nog sluta oss till i det här. Det är human trafficking det här. Och det handlar om den största aktören på världsmarknaden. Planned Parenthood International. Startat av svenska RFSL. Eller om det var RFSU från början. Då. Bytte namn. Ja. Oaktat vilket, samma organisation i alla fall. Ja, och nu ger man sig på då, ja, katolska kyrkor och
och graviditet, fertilitetscenter och sådana här. Och ja, Homeland Security varnar för det här då. Undrar om de där finns inspelade och dokumenterade någonstans redan också. Kanske man har tänkt på det här. Kanske det är planerat. Det finns en strategi bakom de här förloppen. En opinionsbildningsstrategi som bygger på reflexiv kontroll. Kan det vara så? Kan det vara så? Jag vet inte. Jag vet inte. Det började bli några år sedan jag började tjata om det här med reflexiv kontroll. Det gick så där i början kan jag väl säga. Men det går bättre nu. Tack och lov alltså. Ja, vad ska man säga? Är det bättre ställt i Ukraina om ukrainare förvånas över alla tvivelaktiga och slavliknande jobb de erbjuds här i Sverige? Det är ju en rätt så klar frågeställning från Cornelia. Och ja, vad ska man säga? Ukrainare jagar lagligt arbete, erbjuds bara svartjobb här i Sverige. Ja, vad sägs om att städa framför egen dörr här nu? Varför vill inte politikerna göra det för? Vad beror det på? Ja, jag vet inte. Jo, det vet jag visst. Ja. Men det är som det är helt enkelt. Och det är inte mycket att säga om faktiskt. Biden lyckas med konstigt, eller underlivsporslinet i alla fall, lyckas med konstigt att ställa kurder mot kurder. Och det verkar som att hans planeringsdetaljer för strategisk planering, det är en detalj i en avdelning alltså, i de här sammanhangen. Alltså, planeringsdetaljer, planeringsavdelningen alltså. De har otur när de tänker nu hela tiden. Återkommande blir bara värre och värre också. Jag vet inte, kanske de har gått på semester och firat midsommar. De kommer ju trots allt, i alla fall Joe Biden kommer ju från New Sweden, så han borde väl fira midsommar. Kan man ju tycka. Eller kanske inte den här är så gammal, den här traditionen, vad vet jag. För midsommar måste finnas där. Borde väl rent om man stod det. Kanske. Och det verkar ju på något vis som att det här är lite härska genom söndringen, strykning på det här. Det luktar lite grann. Nästan lite vitriol. Så. Vem drar nyttan av det här? Jo, det är Recep Tayyip Erdogan igen. Han är också med på den här bilden. Han får ju ett jävla bra spel, alltså, måste man ju säga. Jag är imponerad av den här. Alltså. Måste säga det. Från början jag kallar för sultanen av kebab och såna här grejer. Jag tycker han var helt... Sen så åkte det där ryska bombplanet i gatan då 2016 och sen blev det statskupp där. Det har nog varit så mycket kvar att diskutera om liksom. Ja, okej. Så pass alltså. Se där. Och han såg där och dök upp med pallvis med stålar när han skulle in i Italien. Pallvis, det var diskret liksom. Varför tog han inte något större än container på en gång? Ja, jag vet inte. Det var ju konstigt det där alltså. Oljehandel med ISIS och grejer. Ja. Och det är i alla fall inte känt än så länge om då så att säga den svensk-turkiska handelskammaren var inblandad i det där. Och det är i så fall kan väl sägas kanske peka lite grann på att det har funnits så att säga regi och ja säckar. Sen rätt länge innan man börjar stoppa saker i påse alltså. Och eftersom man ändå har kommit fram från amerikansk sida, det här är ändå bak till 2000, nu har man sagt det mer den sista dygnet, men i alla fall i början på veckan då, att man är liksom nere på 2008 där och finanskraschen där som höll på att bli finanskraschen i alla fall. Men som bara blev en sättning då som kommande då ägna sig åt quantitative easing och såna här grejer, skaffa finansiell tillgångsprisinflation, hålla liv i den vägen en stund till, men nu går det inte längre för nu är det färdig haft liksom, nu spricker trovärdigheten för systemet. Ja, och ja, som sagt, det är vad det är här då. Och ja, det är ju ganska viktigt det här med att bära vapen då, därför att man från amerikansk sida då kan man konstatera, det är ju inte bara på gatan så att säga. Det måste ju också vara så att medborgare måste ha rätt att försvara sig mot
ett korrumperat samhälle. Så är det också. Måste ha rätt att försvara sig mot korruptionen i den meningen. Så ansvaret ligger ju tungt på axlarna på samhället där. Alltså visa hela tiden att det inte föreligger korruption. Det måste vara ställt utom alla tvivel. Annars havererar samhället. Mm. Och det krävs en del individuell utveckling för vi ska hamna på den nivån. Men vi är på god väg. Vi är på god väg. Hys ingen oro i den meningen. Ja, vad ska vi säga? Som sagt, det blir ju lite som det blir då med det här med vapnen. Högsta domstolen, vapenlagen i New York och så vidare. Det blir ju lite speciellt ur det perspektivet. Det måste man ju tillstå faktiskt. Jaha, och ja, den ryska utrikesministern Lavrov gav en väldigt käck intervju till med BBC då. Och ja, vad ska man säga, han mötte journalisten retoriskt hela tiden. Och det där är värt att titta på alltså. Och det är ganska klarläggande för vad det här handlar om och vad är det för typ av spel som spelas. Och vad går det här ut? Och vilken roll spelar västerländska medier i det här i sin gärning för att gynna den djupa statens intressen? Det blir inte otydligt. Och ursäkta. För att göra hela lite tydligare då, eller mer tydliggörande då, så kan man säga så här att om man ser att det är BBC då som gör den här intervjun med Lavrov. Och ja, vad ska vi säga? Ericsson tror jag alla vet vad det är som lyssnar på det här då. Och där hade man ju från alternativmedierna nog så kom vi fram, de hade nog i Sverige så kom vi fram till att Ericsson hade någonting att göra. De visste inte någonting om det, men de skickade med en länk på en film, en amerikansk film. Ja, när man själv sitter i Sverige som svensk. Alltså, man undrar ju va. Men skit i det. Ericsson Redbee, den kopplingen är inte svår alltså. Den klarar de flesta. Redbee klarar de av Google. Då hittar de namnet Ericsson. Det klarar de, så det är dotterbolag liksom sådär då. Ja. Och det heter något annat nu. Nej, det heter Redbee nu. Det heter något annat nu. Det heter Ericsson. Ladadå. Ja, broadcasting. Och Redbee och kopplingen att det är BBC. Det är inte heller, för det står i samma artikel på Wikipedia. Bara sådär. Mm. Och sen en stingoperation på allt det här. Ja. Och så är det här inom ramen för ett folkbildningsprojekt då. Eller inom ramen för stingoperationen i folkbildningsprojektet. Mm. Folkbildningsprojektet bygger på att stingoperationen äger rum i det här. Det är ju liksom en brottsprovokation för att visa vilka människor som är korrumperade, vad det är som har hänt, vilka utvecklingsförlopp har förelegat, på vilka grunder egentligen. Har allting varit som det har beskrivit och sett ut egentligen? Kan det ha varit på något annat vis eller så, eller ja, det kan vara bra att tänka på de här prylarna faktiskt. Mm. Och Lavrov gör det här naturligtvis föredömligt, och han har ju varit lite tyst på under rätt lång tid nu, men det där säger det mesta helt enkelt. Det är ungefär 20 minuter som det där klippet är. Jaha, och nu drar det ihop, så kan det dra igång så tidigt som i november och in på nyåret då, samtidigt som det här. Och det handlar naturligtvis om införande av det nya systemet som ska bygga på blockchain och så vidare, och den svenska e-kronan och så vidare i det här. Mm. Och då kommer de att följa varje transaktion och så vidare. Och det där är naturligtvis lite speciellt, måste man säga faktiskt. Man ska inte vara riktigt så jävla, ja, men då får jag se alla vad jag gör. Ja, okej. Okay. Alla ser vad jag gör. Mm. Men varför vill jag dölja det då? Vilka ska få dölja vad? Av vilken anledning? Inom ramen för någonting som faktiskt måste vara kontrollerat av samhället. Alltså vitala infrastrukturella funktioner för samhället kan inte vara kontrollerade av enskilda nyttomaximeringsintressen. Det går ju inte, det fattar alla som ser det här, och det tar jag inte avkall på nu. Alltså, det måste alla kunna begripa. Annars får ni kolla på den här Rönne som har i farten här igen. Ja, och se vad han har att säga för något spännande.
Ja, men lite, det var, jag blir lite glad faktiskt att de, men det är klart att det går ju lite tungt att komma in på det här nu. Alltså det är som inte läge. Man undrar liksom varför säger jag det där nu och inte har sagt något de senaste 100 åren eller vad de kan röra sig om. Det verkar ju jättekonstigt. Och, eller också är det tillsagt så. Alltså naturligtvis, det ska inte utesluta det heller. Men visst, absolut, de kan vara så noggranna så de är nere på den nivån och petar. Alltså, så, men jag tror i alla fall inte Öystein Runde fattar det i så fall. Men det må ju vara som det, men så kan han visst fatta. Så det, whatever alltså. Jaha, och den så att säga svenska modellen när det gäller energipolitiken och så vidare. Den har ju kollapsat totalt och som sagt... I Övertorneå så är det en situation som är väldigt konstigt med den här Mikael Styrman också, med det passande bestämmarnamnet liksom. Vad är det där egentligen? Ja, jag vet inte. Ja. Conny säger att universum måste vara styrt av någon med dålig humor. Han är förmodligen på Göteborg också, påstår han. Så det blir så jävla löjligt. Men det är klart att Mikael Styrman som bestämmer i Övertorneå kommun liksom. Ja, det är ett exempel på hur den svenska modellen har kollapsat. Jag vet inte den här ingressen där, eller första meningen alltså. Man kan dra den till lite olika saker helt enkelt. Men det är humor faktiskt, det är roligt. Och det är midsommar, det ska vi säga också. Då ska man ha lite roligt också. Staden som blev kolsvart. Fantastiskt helt enkelt. Jaha, och EU-länderna är överens. Ukraina och Moldavien får kandidatstatus. Och ja, det är väl kanske inte sådär jättemycket ord om den saken alltså. Och vi har en massa saker med hans Zelensky och ja, den afrikanska kontinenten verkar helt enkelt inte road av någon outgrundlig anledning som vi inte riktigt kan förstå. Men som sagt, Zelensky, han får ju så att säga Joe Biden att framstå som närmast samvetsgrann och demokratiskt sinnad och som var en stor humanist alltså. Olika elaka rykten om hans sexuella preferenser till trots alltså och så vidare och allt det här. Och hans, om kanske möjligen alltså lite eftersatta socialpsykologiska fostran av barnen alltså, det måste man ju också säga. Så det är snudd på man anar att han är vald med omsorg alltså, och dessutom var han från Sweden, Delaware alltså. Fan också. Men om de ändå var bak till 2008 så lär inte Joe Bidens presidentskap i alla fall ha passerat ja, så att säga, någon annan vattenkontroll eller vattenpost än ja, den strategiskt inriktade på att motverka den djupa staten. Så kan vi i alla fall helt säkert säga. Ja, ja. Jaha, och det där är ju lite speciellt får man säga när det blir så här uppenbart alltså. Och ja, Ericsson, CrowdStrike, Redby, BlackRock, ja, allt det här, vad leder allt det här någonstans? Det leder till samma gatuadress hela tiden, om igen. Och ja, vi har väl en hel del att se fram emot den här sommaren skulle jag vilja påstå. Och det är många som tycker att det här är tråkigt och jobbigt och så vidare. Och jobbigt verkar det vara med den här stora... transformationskapacitetsapparaten alltså som man har släpat från ja Ludvika eller sådär och konstigt en massiv transformationskapacitet har man flyttat på alltså man ska transformera någonting ja det är lite speciellt faktiskt. Och en sak i alla fall är helt säkert i de här sammanhangen. Man visar ju i alla fall då att en sån här flytt var möjlig av en sån här apparat. Och den i sig är väl inte sådär våldsamt stor alltså. Det är den ju inte. Men det är ju arrangemanget kring den alltså i transporten som är så in i helvete stort. Och den är väldigt tung tydligen. Det måste vara väldigt, något väldigt tungt i den där. Och varför man inte bygger en vanlig sketen generator eller sådär, förlåt, transformator. Sådär. Och sen kan man ju tänka sig att de här ombyggnationerna av olika transformatorstationer. Till exempel då, så de har ju något nytt hus där. Också sådär rätt så stort. Eller inte så stort, men man ser ju ut som en 40-fotscontainer kanske. Lite högre.
Men lite sån konsten som står där också. Men det är ju en säkerhet som heter duga alltså. Vad är det de gör egentligen? Vad är det för typ av transformation av energin som ska ske i de här sammanhangen som är så konstig och speciell? Och tar man en sån, alltså som den här som ska upp då till motsvarande ånge. Då finns det ju ett problem där nu alltså. Problemet är ju Ljungan då, då i det här. Och dessutom pågår ju, ska ju så att säga, pågår en revision av älvregleringen i det här. Men det är alla eniga om i alla fall att när det kommer till Ljungan då, så normalt sett så många andra älvar då, de flesta andra älvar, nästan alla andra älvar, har du sparat ungefär 20% av utbyggnadskapaciteten för att spara miljön så att säga, att kunna göra små trappor upp för fiskar och såna här grejer. Men det hjälper ju inte för då, ja, så att säga, Östersjöns näringsförsörjning, det gör det ju inte, men det är i alla fall, fisken kan ju simma dit i alla fall då. Så det är den meningen, så är det väl okej, men Östersjön dör ju. Men problemet med Ljungan är ju det att det är 99,5%, det är en halv procent resurs kvar alltså, det är ingen idé som börjar bygga den, för det gör varken till eller från. Och då undrar ju vän av ordning när man kör den här till Ånge, vad helvete ska den där, det lär inte bygga ut Ljungan i alla fall, det finns ju inte på en karta liksom. Är det andra linjesträckningar eller vad är det för någonting? Den ska stå vid den här vindkraftparken dessutom. Genererar den så in i helvete med elden eller elektrisk energi alltså. Ja. Man måste ha en sån transformatoranläggning. Ja. Ja, jag vet inte. Ja. Det är något konstigt med det där. Någonting konstigt är det. Och även om man inte, kanske inte begriper sig på den här teknologin i de sammanhangen, så kan man säga ändå, alltså en konstig luft liksom stiger. Alltså det är någonting som bär här på ett sätt som är, det mediala trycket är ju liksom speciellt alltså. Och vad ska man säga, man säger ju då i de här sammanhangen att det där har ju fått så att säga mer uppmärksamheten vad ett prins och prinsess besök får eller sådär. Jättekonstigt att man flaggar upp det där. Alltså skulle det vara någon annan typ av verksamhet som man tänker bedriva och sådana grejer, då kan man ju säga så här, då har de i alla fall dolt det bra då genom att göra precis som de gör i det här. Och skulle det ha, ja jag vet inte, men alltså ja, vad konstigt det där alltså. Det är alltså det här aktivistgänget som är då sponsrade av de här NGO-rörelserna. De skulle kunna ställa till det med dem där om de ville. Det skulle de kunna göra. Precis som vi sa först då, att det är helt otroligt konstigt det där. Det är ju som gjort för att ställa till. Det är ju det. Men ändå så gör de det liksom. Ja. Men det är nog kanske så att det är något annat än vad vi kanske föreställer oss att det är. Det är ofta så när det blir, när man ska göra saker strategiskt och hålla saker dolda. Kanske inte ser det först, kanske inte ser det sen, men sen ser man i alla fall, alltid. Om man tittar, vill säga. Ja, det har kanske med SMR att göra, jag vet inte, kanske. Ja. Och då menar vi inte då någon svensk motståndsrörelse, alltså, utan menar vi något annat, helt enkelt. Ja, sådär. Och det kan ju vara lite speciellt, faktiskt. Jaha, Annika Winst. Vad ska vi säga? Räntan dubbelhöjs 3 gånger. Ja, jag vet inte. Rivningsparty. Helt enkelt. Man river systemet nu. Man måste riva systemet nu. Skulden ska ligga där den ska. Den ska inte ligga på Donald Trump i USA. Den ska ligga på svenska etablissemanget i riksdagen. Och ja, hur man väljer att så här, göra här eller så det. Hur många riksdagspartier är det som adresserar den här typen av frågor som vi sitter och pratar om här? Ja, antingen är det ju så att de här frågorna spelar någon roll eller så spelar de ingen som helst roll alltså. Det är så. Och utifrån det då kan man säga hur många av riksdagspartierna pratar om de här frågorna. I samma termer. Ur samma perspektiv. Ja. Och där har vi det. Helt enkelt. Det gäller att få svenskarna att förstå det nu. Det är bara så.
Ja. Jaha, och vad ska vi säga mer då? With Gandalf in Tallinn behöver vi inte ta upp där, men vår kära Mr. Snakemore kunde i alla fall inte låta bli att hälsa från Mordor när det begav sig här då. Och ja, vi får väl se vad det här för med sig helt enkelt. Det brukar ju vara så, man håller reda på sitt eget sköt i alla fall. Så, jaha, och ja, jag vet inte heller med ja, som sagt, hur lång tid kan det vara, vilka kan tidsaxlarna se ut, eller vilka kan de vara och hur kan de se ut, alltså i det här. Ja. Det kommer att bli bra, det kommer att bli bra. Och sen kommer då, nu står det ju inte på vad hon heter då, bara för det, den här som jag brukar, yogamamman då, som jag brukar säga faktiskt, jag tycker gör någonting bra. Alltså hon heter alltså Charlotta i förnamn, och sen har hon inte Lexmark eller Rexmark. Det har jag faktiskt inte, jag kommer inte ihåg att kolla upp det, men jag tänkte jag skulle göra, men jag hann inte det. Och som sagt, det är bra alltså med dem. Det är det. Det behövs. Det måste tas på den bogen och ledas in på vår herres väg. Ja, så jag som tar upp Athanasius varje gång vi ska prata om kristendomen. Alltså, ja, man måste ledas in till verkligheten. Alltså verkligheten är alltet. Ja, och alltet är Gud. Det här är semantik alltså till 100%. Och det kanske man ska tänka på också. Sen kan man tycka vad man vill, men det är inte samma sak alltså. Det är någonting annat. Ord är ord, och utan ord så blir det svårt med mycket så faktiskt. Ja, det är fantastiskt. Som sagt, Annika Winst är ju lite sådär eljest kanske. Sådär. Och ja, nu har man blockerat för Ryssland i motsvarande Alaska och sådär. Och ja, vad blir det av det här egentligen? Det här handlar ju mycket om, hur blir det med Arktiska rådet? Vem var det? Vilka var det som höll på med det där egentligen nu? Var inte han Pompeo inblandad i det där också? Motverkar han den djupa staten? Eller är han den djupa staten då? Eller vad är han för någonting? Hur är det där egentligen? Jag vet inte. Jo, det vet jag visst alltså. Det här är mycket, mycket speciellt alltså. Och ja, vad ska vi säga om det här med Kaliningrad där och Litauen och Estland, Lettland, Litauen, närheten till Vitryssland från Kaliningrad. Och ja, man kan väl säga att det södra gränsen avsnittet i Litauen lätt skulle kunna hamna i någon form av luftrumsblockad alltså. Det får vi nog anse som ganska ja, möjligt helt enkelt. Och det kommer naturligtvis bli jävligt tjurigt sådär. Men det är i alla fall vad som är en möjlighet just nu. Och ja, man får väl nästan säga att nu står vi stilla och firar midsommar. Så här. Och det är ju vad det är. Och det är ju omskrivet i litteraturen vad det här innebär för Sveriges beredskap i den meningen. Och signifikativt nog blev det strömavbrott i Stockholm. Vad som inträffade under det strömavbrottet, det kanske vi får veta, eller det kanske vi aldrig får veta. Det vet inte vi. Och som sagt, det finns hur många omfall som helst. Alltså vi kan säga så här, det finns en diger omfallsplanering nu. För som sagt, det är inte alla som är muntergöka nu på den djupa statens avlöningslista. Det är det inte. Nej. Och en del kommer falla för frestelsen att gå ur tiden för egen hand. Så är det också. Och många har gjort så dåliga saker så de har liksom inget val som de själva klarar av att döma saker. Och det är liksom som det är nu helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga?
I natt väckte Stockholm och ett massmeddelande från Alltid Upprappen. Nu är de förbannade, vad fan håller de på med? Undrar Pia 65. Pia 65, ja. De söker alltså personer som vaccinerar mot covid-19 till sitt kvalitetsregister alltså. Mitt i natten gick meddelandet ut till stadens invånare. Flera personer på sociala medier skriver att de vaknar av vibrationer och ljuslån när de klickar sig in för att ta reda på mer kraschade alltihopa. Ja. Udda tidsval tycker 65-åriga Pia. Ja. Oj, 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 oj. Där det är lite speciellt faktiskt nu. Och ja, det, man söker reaktioner helt enkelt. Alltså. Eller reflexer då i det här. Jaha. Och Jan Guillou vill inte betala skatt. Nej, men nu vet inte jag om Jan Guillou är någonting som ska tillmätas något som helst intresse i något som helst sammanhang egentligen. Utan han får nog snarare börja ses för vad han egentligen har varit för någonting och är. I verkligheten. Mm. De här som har gjorts till ikoner av de här medierna. Vad kan det vara för några figurer? Vems ärenden kan de möjligen ha sprungit? Sett i ljuset av det vi idag vet om hur korrumperat samhällsskicket är i västvärlden. Vad kan de här individerna möjligen vara av för moraliska kaliber? Vad kan det möjligen vara alltså? Ja, vi kan ju säga så här, det är inga BB-39-kanoner i alla fall, det kan vi säga så här. Men ja. Ja, lustmördare i övrigt kan man väl säga när de är på djurhållning. Så kan man väl säga också. Och det är ju fantastiskt. Lag om hemlig dataavläsning utvärderas i Sverige. Och det är ju väldigt konstigt det här med tidplaneringshorisonten i det hela. Och lagen om hemlig dataavläsning trädde i kraft den 1 april 2020 och är tidsbegränsat till den sista mars 2025 alltså. Var det inte en avlyssning av svenska politiker som skedde med hjälp av dansk underrättelsetjänst som det hände? Man kan väl säga så här, med tidsbegränsat till sista mars 2025. Så långt kan man ju säga så här, att då är det uppenbart att amerikanska underrättelsetjänsten kommer kunna avlyssna svenska politiker och förtroendevalda. Så är det bara. Och att det här infördes av något som helst annat skäl. Nej, det gjorde såklart inte. För om man nu säger så här då, lagen om hemlig dataavläsning trädde i kraft den 1 april, det är ju skämt i och för sig då, men ja, 2020, ja men det är i alla fall ett antal månader, alltså det är december, det är januari, det är februari, det är mars, ja det är 4 månader alltså, efter att amerikanska justitiedepartementet tog befälet och kontrollen över Ericsson. Kom igen nu. Mm. Vilken konstig grej liksom. Mm. Eller hur? Det kan man ju säga. Det är lite speciellt. Men, det är som det är. Man kunde väl inte, ja, lägga det närmare helt enkelt. Och då har man ju så att säga gjort den rättsliga grunden för avlyssningen klar då i det här. Och man kan väl säga så här att när det kommer till avlyssningen i de här delarna så är det ju någonting som har skett utan rättslig grund eller laga stöd alltså. Det är ju liksom rena friåkningen, damernas fria alltså i det här. Och jag tror att ja, man har ju haft en tendens då i Sverige att så att säga kratta för att det inte ska kunna bli så här med hjälp av FRA-lagar och såna här grejer. Så man vill ju inte naturligtvis, den sidan som bekämpar den djupa staten, så vill man naturligtvis inte att det ska finnas några såna här svenska juridiska konstruktioner inblandade i det här. Faktiskt. Rätt och moral måste rymmas i samma rum. Det är bara så. Annars blir det katastrof alltså med tiden. Och det här är inte alla inne på i någon stor omfattning. Jaha, och ja, vad ska vi säga
när den så kallade alarmnivån innebär enligt Bloomberg att man kan genomföra lagändringar och låta energiföretagen överföra sina ökade kostnader på energikonsumenter inom både hushåll och företag. Alltså. Och jag vet inte riktigt om det kan bli så jävla mycket tidigare eller tydligare. Och det är klart att, ja, som sagt. Och ja, det är speciellt. Alltså Ericsson i Indien är också en konstig grej. Alltså. Mm, det har vi pratat om 100 gånger. Sådär. Och som sagt, de har funnits där, ja, första beställningen kom då från indiska regeringen 1903 alltså. Och det är Ericssons, det är landet där Ericsson har flest anställda och så vidare. Mm. Som sagt, det är som det är med den saken. Och krogvärlden i Stockholm går dit den ska. Och man får ju bli förvånad då lite grann om inte, ja, en viss konstellation mellan tre parter då kan man säga kommer i ljuset av verkligheten inom den alltid, inte allt för avlägsen. För man kan säga att det här med hotell inte sällan används för affärsuppgörelser i narkotikasammanhang, och att underrättstjänsten helt skulle ha missat den saken, det verkar ju närmast hål i huvudet. Ja. Man skulle kunna säga så här, det får nästan ses som ett standardförfarande och standardkrav alltså på ett hotellbygge att det ska kunna användas övervakning för att beivra och förhindra den typen av brottslighet som påverkar samhället negativt i en allt för stor omfattning och utsträckning. Konstigt det där hotell, alltså övervakning. Och de här affärerna som görs upp där, de handlar ju ofta om narkotika. Och de finns ju på olika håll och används på olika håll. Det är liksom som någon har suttit ihop det lite, skulle man kunna säga. Medlemsländerna i NATO förväntas komma överens om alliansens om alliansens största översyn av försvaret sedan kalla kriget då, och en stor expansion av styrkorna upp till flera diplomater och officerare för Sky News. NATO känns elektrifierat. Du kan känna strömmen som går genom systemet, säger en officerare. De kanske har fått en ny transformator, vad vet jag. Ja, beslutet väntas fattas under toppmötet i Madrid. Enligt två militära källor kan styrkorna förstoras sexfaldigt. Det var hajen det där, ja. Ja, jag vet inte. Det gör jag. Faktiskt, det trummas upp här nu. Och ja, det är ju vad det är, helt enkelt. Jaha, och som sagt, från clown till president, det handlar om Zelensky och tillväxtoro pressar oljepriser och sådär. Och oljepriset går ner och bensinpriset går inte alls ner i samma omfattning. Det, ja. Och de säger att det är en massa sänkningar, men det är ingen sänkning. Det höjde ju jättemycket tidigare, det är ju fan en ökning. Hur länge med den här sänkningstakten så kommer det att öka, jag vet inte vad. Ja, det är ju som det är. Helt enkelt. Och ja, jag vet inte egentligen. Alltså, det här med vapenlagstiftningen, det är ju en viktig grej i USA. Av förklarliga skäl. Och de har en konstitution värd namnet. Det har inte vi alltså. Det har inte vi. Och ja, jag tror väl att vi har väl ungefär kommit så långt som vi behöver idag. Och det är som sagt en mycket känslig tid nu för svensk vidkommande. Det skulle ju finnas en viss pedagogisk effekt i att, eller att vinna i att agera nu den här helgen. För Sverige är ett otroligt nedstängt land och samhälle just nu. Och det är klart att, ja, jag är fullkomligt övertygad om att många har funnit det jävligt frestande. Men sen ska man väl samtidigt säga så här också. Kan det gå utan en massa jävla onödig dramatik? Alltså då ska man välja det naturligtvis. Det finns inga självändamål i det. Så. Man ska heller inte underskatta att folk faktiskt har kommit längre än vad man uppfattar att de gjort. För de kommer inte torgföra sina egna felaktigheter särskilt väl lustigt. Nej, det kommer de inte att göra faktiskt. Det kommer de inte att göra. Jaha, och som sagt, Missouri har
deras statsåklagare har upprättat ett åtal mot Joe Biden. Och det kanske inte är så bra kanske för trovärdigheten i det här. Och ja, som sagt, vi får väl se. Med det, kära vänner, så får man väl nästan anse att nu är vi framme vid midsommarafton. Och ja, jag får önska er en alldeles fantastisk midsommar. Och är det så att det blir som det står i romanerna, så lär vi höras innan måndag. Men i övrigt så hoppas jag ändå att vi får en lugn och fin midsommar. Det gör jag. Och ni är fantastiska. Jag är jätteglad och tacksam över att få göra det här tillsammans med er. Och jag hoppas att ni får en fridfull tid under helgen. Okej, med det sagt så hörs vi senast på måndag.